去，不行。哎呢？Сейчас берет. Eller? Continuade precis. Är du plant eller? Ja, jag ser inte det i mitt team. Jag bara en riktigt spännande. Wrong match program, nej. Eller? Jag får se. Vänta. Jaha. Nej, det var inte med. Har du gått ur? Ja. Nej. Här. Testar vi då. What the fuck? Det är vanliga kartan nu. Hur kan det bli det när vi är på testhörn? I don't know, det är Exit Game igen. Exit Lobby. Jag hade ingenstans att välja kartor. Är det random? Jättekonstigt. Ja, okay. Det ska bara vara den kartan på. Men det ser ut som att vi kollar på bakgrunden så är det ja, jag har lämnat. Ja, men jag menar på bakgrundsbilden. Ja, men det har det varit rätt tiden. Jag tänker i lobbyn. Ja, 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 det är samma bakgrundsbild. Kanske. 100% säkert. Jag vet att det var öken där också igår. I know you are drunk. Drunk of power. Ja, men vad fan. Så menar du? Ja. What the fuck? Testa starta om spelet då. Men du fick någon sån, vad sa du, du såg? Crash, Shoesilus. Ja, ingenstans. Man kan välja... Jag tar det i tiden och så tar vi. Så bara testa snabbt. Bara springa i sol och bara se vilken karta han får. Den kan han precis stängd av så man inte kan testa den längre. Ja, precis. Fucking irriterande så. Nej, det kommer till ökenbana. Man kom till ökenbana? Ja, jag kom dit nu. När jag gick in i solo. Jaha.
ökenbanan nu. Fan vad weird. Strange. Har du sprungit utanför här borta? Nej, jag är fortfarande inte. Det tar så lång tid för mig att ladda upp så jag hinner inte ens. Tar det lång tid att ladda upp? Ja, herregud, jag står fortfarande i laddningssidan. Jaha. Nu kommer jag in. 30 sekunder. Mm. Vi ser vad vi låker då. Vi testar på en litet typ där borta. Oj, ska vi se. What's this then? Sluta häng dig. Ja. Ja. Nej, det var bara att det låste sig lite. Vi ska inte ta vald eller... Nej. Oj, jag vill bara åka rätt igen. Ska se, jag tar lite. Jag rör till den typ ladan här då. Den första då? Ja, den som är rätt nedanför oss nu med rätt tapp. Network lag detected. Ja, det var jag slutade med två ner. Då tar den lilla bin som, eller den som är på kullen här då. Kan du komma dit eller? Kan jag se det inte? Han är dit långt bort hit. Fan, jag är för långt bort. Det landar två stycken precis innan oss där nere. Ja, jag hittat åtta gånger sikten. Jag har hittat två på. Hittar du något eller? Ja, lite gevär och... Andas. Vad har jag sagt om andas? Jävlar vad du... Är det jag? Eller? Ja. Tänkte jag inte ens på. Du är stressad. Nej, jag har fan suttit skit. Det är vi, jag vinner, vi är typ mitt i zonen. Det var fucking jävla ljud i bakgrunden. Så. Bara en massa jävla skithagare. Scar. Jaha, nu är det folk mellan dig och mig.
Ja, det är de två. De ser ut, jag ser dem på berget nu. De springer mot dig. Jättelångt bort från mig, men de är ju rätt. De kommer mot dig liksom. En i alla fall. Får jag springa och gömma mig då? Or fucking murder them. Okay, nu ser jag båda två. Är de på väg mot mig eller? Ja. Han tittar över krönet. Jag tror inte de har sett mig för de börjar panga. De är ju mellan dig och mig, så jag ska se om jag kan ta mig ner till den där byn längs vägen här. Det är typ två trus. Jag går upp mot honom. Jag gömde ju någon typ garderob och bara panga ihjäl honom. Det ska de skita med. Det finns ingen garderob här. Nej, men... det var just en garderob. Nej, det var det du sa, så att... Okej. Ser du fortfarande? Nej, jag hoppade ner på husen för att försöka hitta... Jag har en pistol, men... Där finns det inte ett enda vapen här. Nej, min pistol. Jag är level 3 igen. Men inga fucking vapen. Han tog den vägen där, för jag ser dem inte. Nej, jag ser dem inte heller. Sist jag såg dem var de typ där på gul. Den vägen runt tog de liksom. Tommigan eller vad? Jag har verkligen ingen aning. För springer. Skojar jag mig? Jag heter en till Tommigan. Gött, du vill dem. Jag kan ha dem ner till... Där ju. Jag springer och ser ifall de glömde. Det kan ju vara att de har... Fast han har ju tagit alla ammo i för sig. Kyrkan här. Kommer mot dig. Ja. Ja. Lag. Ska vi dra dit dem så då? Typ de husen där. Ja, kan göra. Var du själv i den staden hoppade du eller? Ja. Yeah. Det var bara dem jag såg som var bakom oss här. Det känns, kartan är, den känns typ större. Men det är mycket mer öppna. Allting är väldigt koncentrerat till massa större städer. Mm. Eller så är det bara att det känns mycket öppnare i och med att det inte är så mycket träd och skit. Jag tycker kartan känns som du säger större. Men det är strax en bil sen. Den trasiga. Tror inte det. Jo, det var de. Det var de. Väska här innan du inte har. Eller så. Min kösta. Tyckte jag hade skott. Gör du det? Jag vet inte, det var väldigt långt borta. Åh, gött.
Fuck, hur kommer vi få ovanvåningen då? Okej. Okay. Ingen Winchester eller någon du vill ha? Ja. Det ser ut som att det ska finnas två våningar för huset, men jag kommer inte till... Hittar ingen trappa. Inte någon sån trappa på utsidan? Nej, här ska det nog vara trappan som har försvunnit. Om du kollar där jag är. Om du kommer hit så går det höger där. The fuck? Vad ska vi... Ska vi gå och se om vi ser dem eller? Ja, har du ingen dator eller? Jo. Nej, ja, vänta här då. Jag har extended quick draw nu då. Spank you. Jag har 8 gånger siktet min skar också. Kolla. Nice. Jag har 2 gånger siktet på min skar. Vi ser, ja, men vi drar precis, vi drar motorn så. Det mullar så jävla gött på nya artilleriet. Ljudet överlag är så jävla gött på det. Jag ser borta 30, jättelångt bort. Jag tänkte i den lilla staden. Jävlar vad 8 gånger siktet känns helt sippigt nu. Alltså bra. Ja, på sådana här öppna fälten liksom så. Hello. Hello. Johan, du kan bara ladda ner om du vill vara med på punkt så kan du ladda ner testservern. Testservern? Vart gör man det? Nybarn, det ligger under på... Det står att installera så. Ja. De har ju en ny bana på testservern man kan testa. Ja, jag såg någonting på... Sjukt något. Mycket bättre optimerat. Ja, det flyter så jävla bra. Två sekunder. Just det, man kan ju zooma i... Ja, jag sa precis till Emilia där att ni satt och spelade med tester och installera. Ja, Emilia är det. Nej. Jag satt på den att jag går ner och spelar bara här. Ja. Det var inget värre än det. Du måste känna att du måste berätta allting någonsin om allt och alla för alla. Nej, men det är väl bra att vara öppen. Nej, det är det inte jag. That's what she said. Oh. Ett lyckligt förhållande, ett förhållande där ingen pratar med varandra har jag lärt mig. Det är också en sån här trappan där borta. Weird. Hej. Hello. Och så äntligen kan man volta här, Johan. Ja, ah, det är ju underbart. Här någonstans bör de ju vara nu. Stängda dörrar. Jag ser dem. 325 uppe vid... Uppe på... Vid konverteraren eller tornen där. Vatten. Vi vatten, möter upp dem. Måste ju gå ner från samma ställe typ. Ser du han nu eller han springer uppe? Jag vill fan skotta på han nu. Han har level 1 igen. Jag ser han så jävla bra med det. Och han står still. Nej, nu rör sig. Där kan man stå still. Börja. Ja, där uppe. 4 skott satt igen. Alltså typ ljuddämpare på den här kartan är ju helt OP. Måste vi göra koll på den för att få dem i röven? Vi är fortfarande en person. Fan tar han vägen va? Vi skulle kunna dra oss ner till vänster. Okej. Okay. Han sprang åt andra hållet. Såg du vart han var när jag började panga eller? Ja, uppe på den mittersta grejen. Ja. I 8-gångssiktet så kan du zooma in och ut nu. Ja, nice.
Är det en liten scroll eller? Ja. Där är den. 295. Upp eller? Ja. Jag försöker se om jag kan komma fram till dem då. Om du skottar på dem, har du koll på dem? Han sprang bakom krönet igen. Se om du kan hålla koll på honom därifrån, om du kan suppressa dem. Det ser ut som om han hade någon typ av sniper här. Ser de inte eller? Nej. Han sprang bakom krönet. De var långt borta alltså, typ. Där någonstans, gul. Har du gått där borta? Du ser ingen eller? Nej. Jag ska springa mot dig. Ja, jag kommer. Då kan jag dra ett långt höger. Varför går ni i stan? Mm. Jävla storstad det var. Ja, vi har en putsväck alltså. Ja, de kan ju dra bakåt. Ska vi dra in i stan eller vad tänker du? Jag vet inte, jag kommer upp bakom den. Vi ser om jag ser dem. Fanns trappan. Det finns ju first aid, har du eller? Ja. Tycker det är dåligt med loot i de här husen. Stundvis. Alltså överlag är liksom inte ens tröjor och sånt. Alltså ingenting. Det är en jävla konstig planlösning. Fan vad jag gillar att man äntligen kan komma upp på tunnor. Vad är fucking nemesis? Jag lägger ett holosight om det. Ja. In i zon. Ja. Massa grejer till. Jag går upp en våning.
haft det där. Mycket 556 har det. Nej, gud. Kolla min stream, Johan. Vad ser den ser ut? Nej, jag har sett kartan tidigare där, så att det... Ja, men nu kommer en bild av mig. Jag tänkte mest bara för att se om streamen flyttar på bra. Ser du? En motorcykel. Det var här. Där. Skiter han, eller? Vi tar han. Ja, nu kom fort. Parkour. Parkour, motherfucker. Ja, sen när det är färdigt så tror jag nog att nytt var färdigt också. Vad gäller det? Alltså, du ska installera också. Det är väl det han gör. Det står ju starta spel, så att jag hoppas. Nej, du måste installera det. Det står ju starta spel, så jag hoppas. Här ligger napan nu då, David. Nej, kyl. Det är så jävla mycket gömställen här ju. Helt sick. Det här är sick då. Det är liksom... Det är så mycket ställen man kan vara på. Här kan man vara. Här, nu. Där var dörren, vad fan. Nu skönt dörren. Oj. Är du på dig? Nej. Vad gör du? Det är österut, sydöst. In någonstans. Så vill du ha en ump eller någonting? Level 2 igen. Ja, jag har level 3. Ja, just det. Jag dör fram med... Fan, jag har en suppressor nu till... till min scar. Nice. Jag vill inte vara så orolig för att panga på saker. Egentligen borde det kanske vara bättre än du hade den eftersom du har 8 gånger skapet. Ja, jag behöver snart inte ha en 8-gångsskåpet om vi ska in i stan, så att... Det är väl 2 västar du inte har? Ja, det har jag inte. Wow! Vad? Kommer du? Jag ser dem inte. Nej, jag såg han, men... Fegisen duckar. Ah! Jävlar! Hur fan visste han att jag var här? Här är nog han skjuter för jag ser... Han är bakom staketet där. Jag kommer mot dig. Där är han! Han är bortåt vänster, vänster. Vänster, det är mot husen där. Där. Vänster. Såg han. Han själv, han dog till. Snyggt. Du hade först du sa det? Ja. Kommer någon? Ja. Snyggt. Är du som sköt eller? Jag sköt ja. Träffade dig eller? Nej, men det är här som det var sniperskott långt bort ifrån. Nej, jag var så sköt. Han har en level 2 igen, dock lite skadad, men... Shit. 4 gånger scope, 2 gånger scope han inte har.
steg på några. Oj, nu kommer zonen. Är vi innanför då? Nej, det är vi inte. Var ska den sen? Fuck! Det kommer göra ont, David. Ja, du lootar honom med killen, eller? Ja. Ja, upp ett fält också. In bakom stenen där. Eller upp till vänster, upp mot husen. Jävla mot er! Stanna och fick sol. Eller ska vi skita husen? Har du first aid? Ja, då. Jag får bara komma i... Okej, vad får jag också ta? Det är... Ah! Vet inte vart han sköt ifrån dock. Men det var nog från där vi kom, tror jag. Jävla konstigt HP. Det öppnade dörrar. Ja, men det var här vi var förut. Behöver du ett level 2-skåp nu? Nej, jag har. Är de innanför utanför så? Jag satt typ... Fan satt jag här satt jag. Men fuck vad är det? Jag sitter fast i den jävla... Klar att starta om cirka 31 minuter står det. Så det var inte så här redo att starta alltså så? Nej, inte riktigt. Nej, jag står inte i den öppningen, det är dumt. Uppdatera playerna. Kul. Jävlar du! Var du sköta mig ifrån? Kör en vanlig när ni är färdiga annars så får den inställa över natten. Så. Men så jävla lång tid kan vi inte ta. Ja, det står 36 minuter av någon konstig jävla anledning. Vart ser du David? Ge mig något. 25. 25? Då går ditåt alltså. Bort med de husen alltså, men det... Det är långt bort var de. Och där bort är de själv. Oj, nu kommer zon! Nu kommer zon! Ja, kuken. Fuck, jag sitter fast. Helvete vad långt vi ska springa då. Åh, rör på dig. Jag blir jävla väl. Åh, shit. Jag hittar inte ut. Alltså, rätt ut på öppet fält igen. Jag kör inte där. Jag bara väntar på sniperskottet. Jag vet inte nu. Om jag överlever överhuvudtaget. Ja, där dog jag. Oh. Jag kommer till när det... Fitzo. Jag såg verkligen inte att den rörde sig så jävla snabbt. Hur känner man det? Ja, om ni orkar och vill och mäktar med. Skulle vilja veta hur fan man gör för att avsluta den här uppdateringen. Det är bara starta spelet så slutar den. Är det så? Is playing player now. Precis över det. Jag spelar en match tills jag ska gå och lägga mig. Ish. Kul att spela på varenda dag hela veckan. Du kan invita. Ja, he's fond of that game. Å andra sidan har jag förmodligen spelat lite Minecraft varje dag. Så att,
Det är väl bra att man spelar det man tycker om. Det är ju inte kul att spela själv. Nej, så. Tycker du det? Ja. Ja, jag trodde jag gjort det. Det kanske är den måste... Ja, i och med att David kom in. The fuck. Hej! Vart ska vi hoppa då? Eller ska vi ta typ Jasnaya Polonia? Bra bil. Det kan vi göra. Hoppar några. Det hoppar någon precis bredvid dig, va? Två. Tre av dem här bredvid runt omkring oss. En precis framför mig också. Ska vi byta till skola eller? Nej, inte. De andra är på. Det är bara där de. Ja, vi är alldeles för sent till skolan nu så. Alla han är inne i mitt hus, han är inne i mitt hus. Vi är ju på samma ställe. Vi är på samma jord. Ja, men han är... Kommer in i vårat hus då? Ja, så har jag sån här bugglag så jag ser ingenting. Det är typ jag har plockat så... upp det här nu, men vad ja, vad fan? Ta inte samma grejer då, ingen får vapen, ingen får ammo. Varför står du och plockar upp mina grejer då? Jag gick ju precis genom en vägg. What? Ja. Varför? Det var lag så att jag såg tegelstenar, eller så här legobitar. Och sen bara, duk, så här, så var jag inne, innanför en vägg och så dog jag. Så var han där och slog igen mig. Jaha, så du blev ihjälslagen. Mm. Jag kunde inte slå för att det bara stod still. Kul i. Roligt spel. As nice att spela ett spel som är... Ja, men jag kan gå och dö också. Kan vi köra en till om... Om jag hittar ut. Helvete. Vart var han? Ja, de är allihopa här. Men gå ut då. Fekis. Ja, men nu blir jag så här, jag måste ju försöka. Taket, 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 höger, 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 där är han. Döda han nu, skjut han tills han dör, skjut han, du måste döda någon av dem. Ja men för fan Johan. Nej. Nej, vad fan. Det måste ju varit någon runt. Det var inte han framför mig som dödade mig. Jo, han kom ju, där dog han. Du fick han i alla fall. Nice. Det kom ju en ut genom dörren precis framför dig. Jo, men han sköt typ ett skott. Det var ju någon som sköt något mer skott. Nej, han pepprade på ganska bra med sin mikrosi. Så det var normalt. Ja. Mm.
Ja, är alla inne eller? Ja. Jag slog sönder något. David, I break stuff when I'm suffocating sidewards. Fan, det ser ut som det flyter jävligt bra när jag tittar på strömmen via telefon. Köket, sa vi. Köket? Nej, nej. Som bestick eller porslin, så det. Nej, jag håller på att greja. Så. Hur går det med garderoben då? Hur... Ja, måste måla tak och sån här skit nu, för jag tog loss lister. Men garderoben är på plats, så att... bara små plock runt omkring, liksom. Gött. Det är faktiskt bra. Ska vi testa skola eller? Kan vi göra. Man känner sig så handyman. Mm. Visst gör man det. Men... my power is spent. Eller klassiker, den här fyra. Ja, apartments. Ska vi ta varsitt hus eller ska vi ta... Finns det något mer varsitt här? Hus är väl lämpligt. Jag tänkte bara så att det är fler. Det lär det vara. Jag tror det är längst bort till vänster. Längst västerut. Ja, det är fler. Fast de åker till stora skolan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken åker till stora skolan. Inte samma. Nej, men jag såg inte förrän jag var nere, det bara ploppade upp. Ja, det är många runt omkring här, ska jag säga. Alltså, det här, jag laggar igenom väggen igen, fast ut genom den på andra sidan. Ja. Åh gud, vad jag hatar det här när man har kört ett spel som faktiskt, det här spelet när det funkar. Jag tycker inte att lägga någonting. Laggar som fan för mig. Ja, jag såg inte att det var någon mer som landade vid skolan, så. Jag springer. Nej, det var inte efter. Det, alltså, eller apartment. Jag pangar över skog. Somebody's fucking mad. Nej, det börjar verkligen fort. Ja, jag har en AKM nästan fullkittad utan skott. Du måste lägga skott bredvid eller? Level 2 väskan har en tar sen. Jag har ingen väska alls faktiskt. Jag har en 4. Till mitt första huset. Helvete, vad det är. Jag blir så stressad, jag har ju inget ammo. Men nu måste det finnas. Vad fan? Ja, det känns som att jag har... Nej, jag låter en AKM någonstans där nu. Känns som att min hus inte riktigt... Man typ tappar... Väst level 1 där jag är. Jävlar vad skit ord. C4
Ja, jag har 30 skott av det. Men vad är det med min mus? Den är helt CP. Bäst 2 här hos mig. Jag ska gå upp på taket och se om jag ser dem faktiskt. Något är galet här. Vad fan händer? De typ tappar. Something is fish. Jag tar huset bredvid mig här då, helt enkelt. Vad fan? Jag fastnade i dörren. Vad är det för en skit i det här spelet? Vad gör ni? Jag fastnar överallt. Jag springer runt med ett jävla shotgun här, så att... Panshield. Captain America, fuck yeah. Det är vi zon innanför. Jag ser ingen i skolan va? Vilka husen har varit där och inte varit i? Jag har lämnat dörren upp. Jag har varit i dem på lägre här. Det jag är ju det borta för mig har jag varit i. Jag drar till röda huset. Kuk. Vadå? Här har du en ump, PG, om du vill ha. Har det varit i mittersta? Ja, de två lägre så. Ump i mitt hus, jag har markerat det. Ja, men inte det längst upp, det är längst bort. Allting där. Jag har bara ett hollow-site också, så att, det finns lite annat som jag tycker att det är så. Så. Vart är bottenvåningen eller? Andra våningen. Och här uppe har du en... Fan vad stöm på när jag drar min mus och typ tappar den. Ja, det är den jävla. Ja, shotgun är rätt nice. Compensator AR om ni vill ha. Fan, bumpen. Andra våningen. Det är längst ja. In. Här har du en Uzi. Vertical foregrip till någonting. Mikro-Uzi. Vad har du fått på nu då? Jag har AKM och M16A4. Snart full kittat. Vilket inte kommer hjälpa mig någonting, men... Jag har även sight, nice. Eyesight, nice. Så, nu är jag färdig. Level 2 väst, level 2 hjälm, level 2 backpack. Vart ska vi? Jag tänkte vi ska döda dem från skol. De är redan döda allihopa. Någon måste ju ut. Mittenhuset, är det kollat? Ja, alla hus är kollade. Alla hus är kollade. Även det här huset som är mellan allihopa nu. Ja. Eller låg det en AKM till om någon vill ha? Nej,
Nå, da er jeg bitte på. Vel två väskor till om någon har. Nej, jag behöver level 3 av sakerna. Så. Ja, vi är inne i zon för honom. So, what's she doing? I'll fuck all men on this call. Var låg den extra AKM, Johan? Åh, det måste varit i det blåmarkerade huset längst upp någonstans förmodligen. Jag tror även det låg något av de små husen där. Jag kommer in i ditt hus nu, P. Där stack du egen gul bil, alltså bara helsike. Fan tar vägen. Vilket håll? Han drog långt på ett helvete, så han drog han tar vägen. Där mötte han folk. Ska vi se, är det någon som behöver compensate? Nej, vertical foregrip AR, extended mag. Nej, ja, extended mag AR behöver jag. Ja, ligger här. Quick throw mag, SMG, flash, hider. Den behöver jag inte, den behöver jag inte. 5.56 behövde jag. Är det någon som behöver ett sight? Jag har två hollow sight. Nej, jag har ett hollow och ett red dot. Vad säger du? Level 4 och level 2. Level 4 sight. Gånger 4 sajt. Gånger 4 sajt. Ah, skulle jag kunna få något av dem eller? Nej, faktiskt inte. Känns det skulle kunna vara bra om vi har fler som kunde skjuta på räckning eller något? Fast det funkar inte så. Nej, okej. Okay. Det är bara en David inte har sajt så tycker han att man ska dela med sig. Precis. Det är bara att PG säger det för att han aldrig delar med. Du kan få välja om du vill ha ett red dot eller ett hollow. Vi behöver röra sig mot zon då. Nej, vi går ner så PG inte. Nej, vi har ju fan lite. Vi är i zon. Ja, jag såg fel. Jag väntar på om jag ska ta den backen istället. Tack. Det ligger här bakom. Här ligger det, hollow. Jag vill inte ha hollow, jag vill ha red dot i så fall. Men det var fan vad du ska. Vad kräsen. Nu får du inget på för det. Vart tror du det är? Någon som bara saker till SMG eller? Ja. Flash hider här. Nu kommer zonen så de som är borta. Vertical foregrip. Varsågod. Vad lägger du saker där? Bakom. Jag är fullkittad. Ish. Vi behöver nog röra oss. Pangar som fan vi rör sig. Oj. Du. Vem var det som sköt? Jag som sköt. Mot någon eller vad fan? Ja, ja, fan han dött. Man har level 3 igen så nu blev det där skottet. Vart är han? Borta vid Rorschok. Jag har level 8 sikte, eller gånger 8 sikte så jag har... Aha. Jag har den på span. Du, vi kommer behöva springa en bit. Jag sa ju att vi ska börja oss. Då. Ser du dem eller? Åh, oh, någon bil syd-sydväst. Jag taggar honom, men han stack. Ja. Kom 3.45 där borta springer han. 3.45, aha. Ja, vi får dra. Vi drar lite höger istället eller? För nu är det massa folk till... Till vänster. Ja. Jag skulle inte skadas med en bil ändå. Vi har en backe men det är bara två säten. Ja. Och en bil uppe till syd. Åker längs med berget. Ja, då ser du något nu. Man bara flög. Där borta står det.
Ja, vi har ju en 40 pass till bordet. Vi har nästan hinna, tycker jag. Bord. Det borde vi göra. Famous last words. Vad är det värsta som kan hända? Explosions. Rectal explosions. Kom lite väl random, tycker jag. Hur kan du springa? Ja, ah, så där. Det gjorde jag. Därför gick det om det. Då kan jag bara här så vi måste springa efter oss. Nej, det kan inte så. Det är ju så till vänster där borta kan vi vara från. Ser att de börjar också ha rört sig. Det känns ju som att de borde ha gjort det. Vad siktar vi på? Så vi går här, så vi går på den högersidan av vägen där. Kan vi göra? 30-60 som kanske. Nu har vi hus ovanför oss här också. Vilken jävla stamina de har. Mm. Nu kommer blåzon här borta. Ja, vi börjar hinna in. Känns som att vi sätter oss där. Utkanten av zonen där. Jag tycker alltid, drar man till hus så är det fel direkt för att alla går till husen. Jag vet att sitta vid utkanten och skjuta den jävlarna. Ja, jag har ju så att det räcker för min del. Jag behöver lite mer skott bara. Ja, jag har 2 first aids och 4. Vad behöver skott, Johan? Vi får kolla det när vi kommer in i zon. Jag tror det är 762. Det har jag, och det vill jag. Ja, jag har 60 bara. Jag behöver 5. Eller om det var 5, kanske. Ja, jag ska låta fältet vara här då. Ja. Vi tar oss fram till dungen där eller upp till trädet bort till höger kanske. Vad är det för någonting som är här framme? Är det de vita husen där eller? Det vita skethuset. Ja, där. Där pangar till vänster. Var det mot er eller? Nej. Jag vet inte. Ska vi kolla blåa? Börja huka. Johan, börja huka den. Du ska... Jag springer till trädet där framme, tror jag. Ja, jag springer också upp. Vi får lite överblick. Det känns som när folk nere vid shelter. Ja. Och så vån för dig, Johan, tror jag. Det börjar vara folk där nere också. Det är långt borta sen. Var det? Var? Ja, ah, nu är det där blåa garaget typ. Ja, det är folk ovanför oss här också. Ser du dem eller hör du? Hör. Fan är han sitter och skjuter. Oj, så kan man bara hålla koll bakåt. Kommer någon stackare springa med sig. Det ser ut som öppna dörrar här borta där jag markade lite blått i alla fall. Jävlar vad vi behöver springa för att komma in i zon igen. Ja, men vad fan. Du skojar med, vi behöver en bil. Det är lika bra att dra direkt. Ja, jag känner att det inte är någon. Alltså vi kommer, springer vi ut här så blir vi ju beskjutna alltså direkt. Ja, vi kan inte sitta kvar. Vad har vi för val? Det är de, 75. Ser du mot kälter? Ja, mot kälter, ja. Vid kullen, eller? Ja, just. Jag kan inte träffa fem fucking öre. Hör en bil bort mot syd. Förklara för mig, Pegge, också. Han sprang ner i kälter. Du ser han inte, för jag har lite överblick. Han sprang ner i kälter direkt, ja, framför mig, den eller? Ja, den första där. Den var 2 stycken, såg jag. Vart den andra tog vägen vet jag inte. Ja, vi kan ju försöka ta oss förbi.
Men då har vi dem som sagt i ryggen. Ja, men vi måste ju, vi har 1,20 på oss. Och jag ser honom, han är vid det där lilla skjulet. Tyckte jag såg honom. Skjulet vid... Ja, det är jag och David som tittar åt samma. Ja, du tittar också dit. Jag såg honom springa runt där. Här han står där. Johan. Ja, fan. Här nere. Han spolar med snabbt. Han går in, han är inne i huset. I kält eller skjulet? Han är inne i det lilla skjulet. Han öppnade dörren och gick in. Whoops. Fuck. Han har en till polare längre bak också. Ja, han är uppe på... Vart fan var han? Ja, jag såg honom aldrig. Var det han som dödade mig där borta vid stenen eller? Ja, måste vart. Ja, det var det. Ser du han pekade? Ja, han, han pikar bakom stenen. Han sitter väl i huvud. Vi måste springa där, vi har 16 sekunder på oss. Jag hade laggar så mycket, nu låser det sig. Kul. Jag kastar han en grann. Fuck, de träffar mig så jävla mycket nu. Ah, fitta. Vi snäpprar. Ja. Kommer zonen. Nu kommer zonen också så att det känns som att det är kört. Oromas. Nej. I crap on this. Hey, crap. Nu ska jag fråga när jag inte... Vad var det som hade hänt, Johan, där med MP15 som du... MP5? Ja, MP5. Nej, det var någon fylla som de hade sett ha en pistol i handen. Aha. Så det slutade med att jag och en kollega fick gå med MP5 upp i en trappuppgång och liksom söka av. Så här så följde jag liksom ett blodspår till en lägenhetsdörr och stod väl och höll den medan kollegan knackade på hos vittnet. Och samtidigt som hon liksom knackade på och ropade polis så öppnade en gubbe som stämde in på sekundärmentet där. Så det slutade med att jag stod och riktade typ MP5-man i ansiktet på honom och skrek att han skulle lägga sig ner liksom. Och så försökte han stänga dörren först, så slet jag ju upp och ja, det blev adrenalin på slag. Sen så visade det sig att han inte hade haft något vapen. Och i lägenheten fanns hans fru och barn. Nej. Så att det, ja, det blev sådär, men... Hemskt. För honom. Ja. Jag förstår att han försöker stänga dörren. Nej, han kommer inte komma ihåg det. Han var så jävla full. Alltså? Ja. Ja, hemskt för hans barn. Ja. För familjen. Hon somnade direkt sen, så att... Jag vet inte. Känns det som att hon blir så påtagligt på, vet du. Nej. Men. Borsan jobbade ju idag när det var bomb mot Lille. Ja, underbart. Hon sa det är gött att jobba på BVC för tydligen behövde inte de behövt gå ut. Det var okej. Okay. De hade försvunnit också med en bomb i den. Friserat lite. Jag tänkte säga, alltså jag sa det så det var alltså det är något speciella bombkälterklöver just på BVC då eller som jag att skulle vi i Buna och inte behöver gå ut. Nej, vi behöver inte gå ut, vi blir satt där. Alla var ute i min ställe. Ja, det är gött. Jävlar vad du missade alla träden då. Ett pistolskott och du är kört. Ska det gå fast? Hade du ingen first aid? Nej, jag har en tom. För du hann lota mig också?
Ja. Jag tog det. Ah, gött. Jag tror det är någon i huset. I think there's something on the wing. Men ta dig över här då. Hör du eller? Genom det. Car 98. Shit. Han lever, hoppas. Hello, grenade. Har du gått ur David eller? Mm. Jag tror att jag ska dö så att jag skiter. Nej, jag lyckas överleva. Jag sitter i ett hus där det är två lag som pangar mot varandra. Döda, ja eller hur? De bara trillar av en efter en och så hör man fotsteg utanför. Oh, he's coming. Fortfarande. My name is Jeff. My name is Jeff. My name is Jeff. Nu springer jag ner. Nej, han såg det genom dörren. Hur fan såg jag trittis ut där? Ja, såklart. Dick. Dick moves. Jag har varit sneaky annars. Två kills i alla fall. Ja, jag skadesköt en jävel. Jag är glad för det. Ska vi på en till Johan eller? Ja, en till. Så hoppar vi någonstans snabbt. Jag hoppade av ut teamet. Va? Mm. Sjuka svart med jag. Jag vet. Snyggt. Ready? Ja, redo. Ja, ja. Så. Jag bytte från squad till duo så vi slipper möta fyra pers. Ja, det är nice. Ja. Se på Nellys första Lucia imorgon. Natti, natti. Ja, det är gött. Ja, vi ska också på Lucia imorgon där. Vi på eftermiddagen och... Det är Leons andra, men förra året så jobbar jag. Mm-hmm. 07.30 ska man väl säga. 07.30? Jävla tid att ha. Halv åtta morgon. Men det är i alla fall alla föräldrar som börjar åtta. Ska kunna få mig lite, antar jag. Vad sa du? Det är i alla fall alla föräldrar som vill vara med som. Ja. Det kan man vara klockan fem också. Folk på internet alltså. Oh, I have an error. Jag ska sätta en bakplan så ska du se. Ja, jag ser den igenom. Creepy. Där ser den inte, där ser den. Vackert. Vill du hoppa då? Här. Ja, nu menar du? Där. Ja, där. Nu ser jag den då. Ja, jag satt ut den efter jag hade sagt där två gånger. Ska vi hoppa där eller? Testa. Det blir lite high pace. Ja, visst, ja, visst, visst. Ja, vi kör. Det är roligt att springa loot. Det är ju några fler på G. Va? Vad sa du? Är det fler? Två stycken till höger om mig. Men ta byn innan då. Ta den lilla byn innan, till vänster nere. Så kan vi loota lite då. Direkt innan eller i korsningen? Ja, ta korsningen då.
korsningen och så springer vi mot industriområdet och plockar de som försöker ta sig förbi. Yes. Ja, jag gör vi så. Jag tar byggnaderna precis i korsningen och ser om det går. Jag drar lite vidare då, så börjar jag tömma de husen, för det är ingen mer som hoppar precis här, va? Radiotornet här, finns det något gött i det? Ja, det är högst oklart. Inga bilar vad jag ser. Ja, varför jag kände så att tänka på sån en jävla bit fram. Oj, men du, vad fan, jag har fastnat på något sätt, så. Helvete. Det var något man skulle egentligen testa och satsa på någon gång. På first blood. Tror inte det ger något speciellt, men hade varit lite kul. Men okay. Jag har en magnum. Jag har ett hus med bara en massa attachments och en machete. Så, här så. Jävlar, ska vi hugga ner någon somalian style. Jävlar, det här var inte ett bra ställe att vara på, kan jag säga. Här står det en bil om vi behöver röra oss snabbt sen också. Ja, bra. Och jävlar vad laggat in. Flög ja, in i den. Bara pangade rätt in i den. Men det finns inga vapen här i jävla huset. Nej, jag har ett magnum. Det är bara skit. Jag har en pistol. Och 15 skyddsvästar. Jag vet riktigt jävla skit istället att hoppa på. MCD var det. Nej men kuk. Jag har nästan två hus här nu, för alltså inte ett dyft. Jag springer till det stora här, vi tar här först. Oh, en skal i alla fall, nice. Gött, då får du skydda mig så jag kan stjäla ifrån alla andra. Har du varit i husen här rakt fram för mig? Ja. Hopp, då springer jag åt andra hållet. Jag springer upp för, kan man springa för berget, tror du hinner det? Nej men, ja, åt det hållet. Ja men du hade ju en bil. Du får hämta mig sen. Jag tänkte vi skulle döda dem där nere. Ja, jag har en pistol. Det är inte allt eller inte lotat här. Oj, här låg en shotgun också. Det känns som att det här berget måste ju innehålla enorma skatter. Det är inte Minecraft här. It is. Start digging. Ump. Ja. Nej, det är... Ah, shit! Det är en jävel här. Det är två jävlar här. De har varit där uppe. Kuk. Kuk. Titta inte på mig. De springer ner för backen. Mot mig, eller? Ja, mot dig. De såg mig inte. Säg till någon med nära, om du ser dem. Nej, jag ser dem inte längre. De sprang ner för kullen. De är på väg ner. Kan jag få ta de springer mot dig, de är på väg, de är nästan nere. De kan ha sett dig. De har delat. Nej, jag är inne i huset. Ja, en till höger, en till vänster om mig springer de nu. Kan jag få fucking sikte? Jag ska skjuta någon. Nej. De är på väg ner, de är på väg ner, de är på väg ner. Jag letar efter ett sikte. De är nästan framme vid huset. De är vid det stora lilla huset. Ja, mot mig, ja, ditt hus. Ditt hus är de på väg på. De är mot radiomasten. Där ja. Fick du den andra också? Ena fick jag. Ja, jag kommer att ta den andra. Men du stod killed och... Jaha, vänta, vart är han? Nej, kom han in. Snyggt. De hade ingenting, en shotgun här då. Jaha. Den andra killen vet jag inte. Oj, massa sights. Åh, bra, det behöver jag. Ja, SKS shotgun. Du tog alltihop, ja. Ja, men här får du Red Dot eller bäst, eller? Här har du ett First Aid Kit. Nice. Du har ingen 556 ammo. Ska se. Vad är SKS? Men här är den bilen. Det är sniper. Jag ser ut chatten. Är det trasigt? Whoops, vad hände där? Nu fick jag inte ta shotgun. Jaha, springer man emot fronten så låter det som fan. Vad sa du, är det en sniper? Det här är bilen. Ja, SKS är en sniper. Du har inget gångersikte eller? Nej, jag fick alla sikten där. Ta det vita huset där så bara bandar sig dem efter här. Så sticker vi sen.
Yes. Vi har en bit i zon och vi har en bil. Nej, ingenting här inne. Crapper. Ja, jag kommer till bilen. Ja, kör på det. Kanske, nej, jag tror 50 jag hann de två. Jävlar, det var en bra bete det. Jag hade hoppat på andra sidan och kämpat på. Parkour. Står det någon där borta? Skitsamma. Sju sextiotvå behöver jag. Och vad behövde du? 556. Se. Hur åkte planet? Det åkte lite till höger här, va? Det, ja, jag tror så det åkte liksom... Så vi drar typ dit mot alldeles av husen. Jag försökte klicka på den. Det är borta. Ja, det kan ju vara. Så jag vill lota lite mer. Jag har 10 skott kvar i min skal. Vi kan ju ta några hus på vägen här. Vi ska inte sikta någonstans här då. Där kanske. Blå. Ställer vi gud. Ja, det kan vi göra. Vad är det för något? Det är bara att det är öppet fält runt omkring. Ja, jo, i och för sig. Ja, nej, kör vad du vill. Här är det inga öppna dörrar, va? Jo. Jo, okej. Då är de ju lätt ute och springer någonstans. Ja, det gör det. Nu har vi en låda också framför oss. Ska vi ta den? Det är så jävla risky för alltid folk här. Ja. Hoppa ur och ta allting och så åker vi fort som fan. Gråse. Okej, ja, det tog jag. In sen, in. Ja, jag är inne. Nice, gråsan är asnice. Det är typ en SMG fast skjuter fort som en AK. Ja, jag har förstått detta. Jag har extended quickdraw till SMG. Så. Ja, quickdraw mag. Ja, extended quickdraw. Hollow får du bli här också. Den med silence. SKS och gråsa. Alltså. Ska vi se om det är öppnade det här. Ser ut så, va? Ja, det är det. Smyga på en bit. Oops. Vart? Bakom oss då. Du kan stanna eller? Nej, jag kommer dö nu. Fuck. Ladda om och precis. Nej. Nej, jag har inget skott kvar. Jag dödade hans polare alltså. Får en mera gråsa. Ja, nej, det får räcka för min del. Ah, kul. Jag fick slut på skott precis när det blev plant och det slutade skumpa. Jag fick in något skott på föraren, vet du. Ja. Ja, det var värt det.